Hjärtligt välkomna till YouTube med mig Fredrik Stenberg. Och idag så ska vi köra en liten sån här eyeshadow look där vi ska köra pink glitter champagne. Så vi börjar med att prima våra ögonlock med lite touch av ljus concealer. Och för att sätta själva denna här ögonskuggningsconcealer-grej ska vi ta den på lite för Smash It och använda den här nyansen. Den är vit så liksom att vi får en nice och jämn bas. Som att när man lägger foundation och sen puder, bara för att den här ska sitta fast så vi får en ljus bas att jobba med. Och för att skapa den här fantastiska champagne-looken så ska vi ta den här paletten som heter Huda Beauty Rose Gold Palette Remastered. Och då har den några fina nyanser som ni ser här, så den rosa. Så det är massor med fint att bara välja mellan. Så vi ska börja med den här nyansen, vi heter Dollface. Vi dabba lite granna. Och glöm inte bort att det vart överflöde så att ni inte får massor med så här märken eller saker som ramlar ut. Och sedan ska vi ta det här i vår outer corner för att bygga upp någonting. Och kom ihåg, det är bättre att ha lite taget och bygga upp någonting eller så för mycket och sen så bara, nej, det här går inte att ta bort. För att blanda ut det där, blanda. Så ska vi ta den här nyansen som heter Demacure, vet inte riktigt hur den uttalas. Men vi dabbar in oss lite. Och den ska ta precis här där vår dollface slutade för att blanda det mer nice och mjuk. Och för själva djupet och definitionen så ska vi ta den här nyansen, där försvann den, Rescue. För att liksom få det här mera mörka, djupa, dramatiska. Så den får vi dabba på och sen blanda ut. Och sen är det bara att ta varfri borst och blanda och blanda. Och blanda. Och för att verkligen få vår glitter sen och vår shine att poppa så tar vi lite concealer på sån här concealerborste. Och sen karvar ut där vi ska ha glittret. Men som ni alla vet så har ni säkert hört talas om detta lilla knips och tricks. Vi tar en liten spray så här. Sen tar vi på det lilla borste. Och det här kommer verkligen få ett skinnet att reagera på något vis. Så det verkligen poppar ut och verkligen shine. Och då kommer vi ta den här nyansen som heter Rose Gold. Så det verkligen bara få med sig färg, få fast det på det du har karvat ut. Och eftersom att vi vill vara dramatiska så ska vi återigen ta färgen Dollface, ta lite granna. Så ska vi ta det här på undersidan av ögonet. Och glöm inte att connecta ihop det med själva översidan av ögonet så det inte verkligen bara sticker ut och bara what the fuck is this shit. Och sen för att skapa lite djup här med så tar du återigen samma färg som du använde för att skapa djup där uppe. Och precis här vid franslinjen. Eftersom att jag gillar att leva ett farligt och riskfullt liv så ska vi ta den här färgen som heter Maniter. Så tar vi den här, en liten borste som ni ser, så riktigt liten. Och den här färgen tar du själva vattenlinjen här för att verkligen skapa inte en kontrast utan så att det verkligen blir allting blir ett med öga, för då blir vattenlinjen också rosa. Eller röd blir den ju, men rosa tror jag mer på. Och då ska vi sätta på oss fransarna, och fransarna kommer inte sätta på mig på kameran eftersom att det, jag tycker det är lite svårt, som det redan är. So I will soon be back to you. Och så här kommer mitt look se ut. Jag ska alldeles strax göra om det sista ögat till den här fantastiska looken. Och om jag inte sa det innan så är det de här fransarna jag använder alltid nästan 100% eftersom att det är de enda jag typ har testat. Så liksom jag måste ju våga testa mer, men liksom de är både dramatisk effekt, katter och sånt. Ja, de gör någonting. Och då är det alltså självklart Adele's Black Wishbiz. Så, och då är vi nästan klara med det här. Och då vi saknas då det lite highlighter. Så vi tar den här kittet från Anastasia som heter Glow Kit. Och jag kanske ska se så här. Vänta. Ja, men typ så här ser den ut. Och jag tycker den här fantastiskt fina färgen. Den är väldigt fin så här just på sommaren. Men jag tycker att den kan vara fin ändå. Och då tar vi på våra vanliga highlightpunkter. Som jag tycker är fin att highlighta på. Och till läpparna så kommer vi ta den här läpppennan som är från Kik. Det är en helt vanlig läpppenna. Man tar upp den och skruvar lite på. Och jag skriver åt fel håll. Och det här är ju Nians Perfect Nude 09. Och nu ska vi ta det här Liquid Lipstick från Colourpop. Som är helt vegetariskt. Helt veganskt menar jag. Och färgen är Echo Park. Och då börjar vi med läpppennan bara för att så här linea ut själva utkanten av läpparna. Och det här själva Liquid Sticket tar du få som vanligt. Vad fint och nice. Och självklart ska vi avsluta detta med lite sprut av min MacFix Plus grej Pink Life heter det till och med. Vad kan vara bättre än det? Ska vi köra lite? För att verkligen sätta det här så det sitter fast precis som allt ska sitta. Så det inte glider ner, ingenting flyttar på sig, utan allting är det är och ska vara. Och då tycker jag att vi ska ta lite närbilder för att ta del av detta. Och för att ni som kommer klaga sig på mina fransar som sitter. Jag hittar inte någon av mina stora bra pinsetter. Hittar bara den här mini.
Och så det, mina fransar var typ längre än vad själva pinsetten var. Så där satt jag bara... Hoppas ni gillar den här tutorial hur man gör pink champagne look. Liksom vi har champagne. Och sen så har vi lite rosa läppar. Sen, jag tycker jag var ganska fin look. Jag är ganska stolt över mig själv. Så jag tycker det var ganska bra. Ja, men jag ska vara helt ärlig. Alltså det är en av de bästa ögonsminken jag har gjort. Så liksom, jag tänker så länge man tar sin tid så blir det bra. Och liksom, så får man sitta fin, slipa lite sämre. Så liksom man ska ha tro på sig själv och ta sin tid. Det är det som är viktigt. Man ska inte köra. Då blir det aldrig bra. Men det var allting för idag. Hoppas att ni gillade denna video. Vore ni jättetrevligt att trycka på tummen upp. Eller så får ni väl trycka på tummen ner för att inte gilla det. Men vem skulle inte gilla mig? Och sen kan ni trycka på någonstans här någonstans för att komma till någon föregående video. Prenumerera på lilla mig. Eller kolla på någon rekommenderad video. Och skulle ni inte gilla mig för ni är homofober, då kan ni bara take your ass out. Cause I don't want you here. Så hörs och syns vi sen i nästa video. Puss och kram!